fair play är egentligen ganska enkelt, ska jag säga. Behandla de människorna du möter inom idrotten och spelar med eller mot på samma sätt som du själv skulle vilja bli behandlad. Det är inte svårare än så. För mig är det viktigt med respekt. Att vi respekterar vår idrott. Att vi respekterar varandra på banan och även utanför. Fair play för mig är att jag som spelare accepterar domare, mina med- och motspelare och tränare. Oavsett ursprung, etnicitet eller hur du än ser ut.